Nej, jag var inte nöjd för någonting. Jag bara, jag är klar med naken om ni vill, liksom, grabbar. Och han andra vakten, han står bredvid och bara, ja, han ser. Nej. Jo. Ja, det är som att de har gjort om det ordentligt. Bara för, men nu har vi redan börjat, nu kan vi åka ut och köra sönder. Ja, nu. Den räcker. Allting här räcker. Allt är igång och live. Ja. Du har släppt det, okej, men då. Ja, bara gå till hem. Ja, vi gick för dagen, så att... Yeah. Ja, just det. Ja. Snyggt. Jag visste inte att den inte gick att vrida. Fan, alltså, det känns som att det var länge sedan. Var det länge sedan? Det var ganska länge sedan. Det var en vecka sedan. Eller nej, det har ju varit längre sedan. Ja, det har det ju. Jag känner mig lite rostig. Jag har ju suttit... Det tog mig 3,5 timme att åka... Vad blir det? 13 mil hit. Mm. Det har ju varit totalt kaos här. Fan, du måste ha åkt långsamt. Ja, kan man säga. 3 kilometer i timmen. Ja. Det är det när man åker så här. Den går liksom inte att vrida hitåt, för då åker den bara i... Ja, men det är... Ja, fuck it. De är ju billiga, de här jävla stativställningarna. Men det här är ju inte Scandinavian Foros egna. Är det inte det? Är inte det här Sure? Nej. Jag är för mig att vi köpte något sånt. Nej, det här följde ju med men, i kickar. Det är röde för helvete. Ja, men det enda som är röde, det är mickarna. Ja, resten hörlurar och stativ är typ deras egna skit som de lägger in i ett paket för att det ska bli så här. Det står ju till och med Scandinavian Foto på dem. Ja, det gör det fan. Det gör det ju. Eller ja, det står ju några lurarna. SC, va? Ja, det är SP. Deras loggare. Samma logga på. Och i vanlig ordning har vi ingen aning om vi ska prata om. Nej, men alltid när man åker den där långa, då kör man ju med Waze. För att den jo, men jag ringde ju direkt när jag såg att det var totalstopp. Så gick in och kollade att det var liksom kaos. Och jag hörde på radion att det var ju kaos åt alla jävla håll och kanter. Ja. Men den är fin, för den kommer ju med en ny rutt. Ja, du får ju en jävla... Ibland ser det ut så här, bara, men vad i helvete. Men det är väl det som är snabbast. Liksom. Ja. Och det jobbiga med Waze är att den tar ju efter hur du brukar köra. Så kör du alltid för fort. Ja, du räknar nu tiden efter att du kör. Så om man ändå bestämmer sig för att jag ska köra lite lugnt idag, så kommer man alltid sent. Har du bestämt för att göra det någon gång? Det har aldrig jag gjort. Nej, men den är lite farlig, för att den där tiden man får där, den är som en liten tävling. Liksom, att så här, fan, jag ska köra in lite tid. Liksom. Så man körs fortare och fortare varje gång. Ja, med kartor eller Google Maps eller vad som helst, så är det alltid så. Ja, så man vill alltid köra fortare än vad som men står jag, där. Jag tycker typ att kartor har börjat fatta... också. Ja, jag tycker jag har fan svårt. Jag har svårt att köra igen. Jag kör igen kanske 3 minuter från alltså så här på jättelånga resor. Är det så? Jag kör in en timme ner till Göteborg. Det går inte alltså. 5 timmar. Det finns inte på världskartan. Det är sant. Då kan vi göra det någon dag. Ja, men jag kan inte. Inte enligt min. För att sitter vi i min lur där? Ja, men då går det inte så jävla fort för att köra in tid i de där jävla apparna. Alltså det är så här. Det känns som att det är svårare att köra in tid än att förlora tid. Det är det. För det är att kör jag lagligt, då tappar jag tid. Ja, exakt. Då tappar den typ varje minut. Liksom. Tappar den. Det är typ som att det är väl så. Minsta lilla det du hamnar under hastighetsbegränsningen. Jo, men fan, det är sällan man gör det. Alltså. Ja, det är jävligt sällan. Jag tror de adapterar sig alltså. Jag har sjukt svårt för att hålla hastighetsbegränsningen. Alltså jag märker, även fast jag kan liksom så här, bara, nu har jag tid på mig. Det är ingen idé att hålla på och köra fort nu. Så jag klarar inte av att ligga vet, bakom och bara fisa. Nej, men så där känner jag också i Megane. För det där har ändrats nu när jag kör den här BMWn. För att den är lite schysstare typ. Och då eller jag vet inte, det är någonting med den här. Att jag känner inte behovet av att... I Megane, då var det full gas hela tiden. Varje växel liksom. Och sen var det full broms så fort ett rörljus kommer. Och så var det gick alltid fullt eller ingenting. Men den här, det är typ lite najsare att bara liksom så här... Alltså jag tycker så här, jag personligen, jag tycker det är nice att hitta det här flowet bara. Ja, åker man långt, då ska det vara ett flow. Liksom. Det ska vara ett bra tempo, men man ska också ha den här planerade körningen så att du inte blir pallnit. Ja. Utan att du ser att det blir sakta in så kan man släppa av. Man har bara ett jämnt flow hela tiden. Liksom. Adaptiv farthållare är ju livet. Det är grymt. Ja, det är livet. Det är jävligt grymt. Du vet när man bara låser den på en bil och den... Ja. Då ska man hitta den här bilen som också kör lite för fort också. Ja. Som har ett bra tempo liksom. Mm. Så jävla. Men det är det jag hade, den funkar ju så där i min Renault. Den funkar men den är så där. Det är första upplagan som kommer. Ja, det är verkligen alltså, beta-versionen alltså. Ja. Men tillvalen är den där jävla Renault. Det är ju, de är bara där för att de ska kunna skriva att de har tillvalen. Ja, exakt.
Så sen funkar de ju så här, sådär. Men alltså, så här, den gör sitt jobb. Det enda som är lite större, det är ju typ så här, att den är lite slö när det typ så här bestämmer för att köra om någon, så är den lite slö på att haja sådana där grejer. I Mercan som jag hade min C63 AMG, den var ju, alltså den var så jävla, den fattade exakt vad jag skulle göra. Det var som att den läste. Mitten. Ja, men om du ska köra om någon, då ligger någon på adaptiv farthållare. Mm. Då har den högre hastighet än han framför. Mm. Då ska du köra om, så du svänger bara ut. Och då så ska den accelerera liksom, upp till den hastigheten du har satt. Ja, när den inte ligger bakom någon. Exakt. Ja. Och den där, det är skitslött i Renault. Men i AMG, den fattar direkt så fort jag börjar svänga ut. Då fattar den att nu ska jag göra en omkörning. Och så, ja, så börjar den accelerera. Och, så det funkade alltså, smutt som fan. Alltså har man bra adaptiv farthållare och lane assist och allting. Du har ju autopilot i princip. Ja. Det, men det känner man ju i RS6an. Där är det så här, då behöver vi bara ha en hand på ratten. Så löser den. Men det finns en jävla grej man kan köpa. Så här, typ någon tyngd. Som illustrerar typ så här hur en människohand är. Ja, vi har ju försökt att återskapa en människohand genom att hänga upp typ en jävla rep eller någonting. Men det är fan tufft i Audin. I Volvo. Men det känns som att den måste ha någon motrörelse mot, eller något sånt. Men typ V90, där är det ju bara att sätta en vattenflarra eller någonting. Och så styr den själv. Ja, då har du ju autopilot. Ja, det är autopilot. Och den klarar ju, alltså de nya V90, de klarar bra. För jag gillar Volvo. Ja, men den där är bara vattenflära. Jag har ju några fan, är det bara jag som tycker att det är någonting som surrar? Jo, det, nej, det gör det. Det är någonting som surrar. Någonting surrar. Det här kommer vi få skit för om vi har kvar det här. Ska vi kolla tyst om det? Då. Vi gör en liten teknisk paus här då. Kolla alla jävla ingångar. Eller... Hallå? Men, där, stäng av. Dra ut den där. Den där fuckar nog. Den är redan utdragen. Men dra ut alla NFT så vet vi vilken som fuckar. Är det någon skillnad nu? Nej. Dra ut alla NFT bara så vet vi vilken som... Inte den. Nu, det är din alltså. Det är din. Så att kolla kabel... Ja, men jag taggar hem där så... Vi hade gjort fel i vårt ljudbygge. Fan, såg ni... Vi hade lagt låg nivå och hög nivå bredvid varandra. Sebastian von Koenigsegg. De ska ju få barn. Ja. Det är fan den bästa... Vi ska få barnbilden jag har sett. Alltså. Ja, jag eller jag bara med, kaxig. Ge mer än där eller? Ja, inte bra. Jo, den var fin. Ja, det är ju det är han grabben där. Vad så här, lastar in en barnvagn. Eller ah, det är en barn, vad heter det? Säte i gemeran. Gemeran. Ja. Ja, det går in. Riktigt kaxigt. Mm. Ja, alltså, det där är dåligt. Oh, det roliga är ju han, du vet, de har ju en, jag var ju där, eller jag känner ju Sebastian och vi var ju där, när vi var där första gången, han kan ju ta den här, de har ju en regera och han tar ju den ibland och åker med sin tjej på typ en liten tripp någonstans. Du måste känna dig så kaxig för att såhär, det är väl coolt att komma i en jävla Lambo. Ja. Men alltså, det där är ju så här. Det alltså, finns inte ens någon som har den i Sverige. Den jävla bilen. Nej. Liksom. Ja, och sen är det också så här. Vad fan ställer man en sån där? Nej, jag vet inte. Längst bort på parkeringen. Ja. Längst bort. Man ställer den typ inte på parkeringen. Nej, man ställer den utanför dörren. Där är fan. Ja. Och sen sa jag det till han bara så här, är du inte rädd att någon ska bara ta den av er? För att så här, om någon tar RS6 av en så är det ju det där då. Ja. Men han sa det, men det här är ju typ, ja, vad ska de göra? Det är ju... Nej, det är det. Alltså, de kommer ju bara så långt med det. De kan ju inte sälja några grejer. Nej, men det var ju de som snodde Jon Olssons RS6. Det är ju det. Den är ju tråkig. Ja, men det är ju liksom, vad fan ska de göra med den? Den var helt kittad, liksom unikt. Ja, för hand. Unikt bodykit, unik wrap, unika fälgar, unikt allt. Så här, vad fan? Ja. Vad ska ni men göra? De insåg väl det och då brände de ner den? Ja, nej, men vi fick ju lite info där. Och det verkade som att de som snodde den, de skulle inte ens sno den bilen. De skulle sno en annan bil. Hur vet ni det här? Nej, men det är en kompis var någon gemensam. Vilken pratar ni om nu? Jo, någonstans. C6an eller? C7an. Det var den som brann. Bet safe. Men det var den som brann. Ja, det var det nog. För han har ju blivit av med den. Han blev av med den nya också, den där som stod på Bauhaus. Då körde de in den här helikopter. Ja, men den som stod på tuningfirman. Och skulle få kompressor. Vad är det med Super Body Kit? Ja, den hade Body Kit och allting. Samma som Matt Armstrong har byggt nu. Ja, det är nog en sån. Jag vet inte. Men den gick ju som skräp också. För den var inte tunad eller någonting. Så de snodde den ju innan den var tunad. Och med det här Body Kitet och stripesen och allting.
Det var den han revealade på det här, var det på Bauhaus? Det är inte det med bodykittet. Det är C8. Vilken var det? Vilken är nya R6? Är inte nya? Är det den C7? Nya är C8. Den C8, nya. Ja. Ja, du hade den, C8. Ja, den var ju bara semistulen. Ja, för det var någon som... Där de bara, nej, men de var ju tagna på vägen hem. Ja, för det var här i Sverige. Ja. Men C6 har varit ju stulen i Amsterdam. Eller vad var C6, det måste ha varit många år sedan som helst. C7. C7, förlåt. Ja. C7. Ja. Ja, den brände de ner. Ja. Ja. Jag tror inte det var den. Det var nog inte den. Nej. Nej, det är den här nya R6. Ja. Så man inte, ja, för nu har jag en igen. Ja. Men den var i alla fall kittad. Ja. Okej, okay, berätta. Ja, nej, det var inte så mycket mer än så. Men det var det att, för sen ringde de den här snubben som hade beställt och sa, ja, men vi har värsta bilen liksom. Värsta bodykit och allting liksom. Och så märkte de att, ja, men det här är fan John Olssons bil liksom. En Sveriges största youtuber, bil-youtuber. Ja. Det är hans bil som han har snott. Ja, ja, alltså, och när jag ställt den utanför min jävla firma. Ja, det där kanske inte är helt, det kanske inte där, är det bästa. Det där var väl, ja. Har du sett den i varje fall? Har du ställt en stulen bil utanför min krog? Ja. Ja, exakt. Men det är som den där John Wick. Så bara, och du har dödat John Wicks hund. Ja, exakt. Fucking John Wick. Ja. Han vet inte vem det är. Nej, exakt. Det är kaxigt. Ja. John Wick. Ja, nej, den är fint. Den har blivit för... Har ni sett senaste? Nej. Det har blivit för mycket. Alltså... Ja, det var ju någon som hade räknat ut, han dödade typ så här 399 personer på 3 filmer eller vad är det? Ja, med en penna. Ja, typ. Och säger ingenting, bara yeah. På grund av yes, den jävla, I did. Mm, blocket. Jävla hunden alltså. Mm. Tyst. Nej. Ja. Nej. Nej, men en grej som jag kom på, det var när på vägen hem, eller vet, när vi var hos dig i lördags. Ja, det kan vi prata om också. Sönder 3 bilar på en dag. Du hade sönder 5. Nej. Nej, det var 3 bilar. 4. 4? Ja. Men det blev ju det sen, men ni var inte kvar då. Nej, exakt. V70 Saab och A6 hade du. Ja. Oh. Och vi hade Saaben. Ja. Och så fick vi inte ens med oss den här BMWn. Nej. Ja, den är kvar här. Den är kvar här. Jävla bra. Den är slut, ja, eller? Den är slut. Men det är någon klåpare som har att skruva på den här. Det är det här som är att... Det är därför det kostar så mycket att göra open videos nu. För det första har bilarna blivit dyrare bara. Och sen lönar det sig inte att köpa så här, bara hitta något riktigt jävla skit. Alltså, han hade ju beskrivit bilen åt helvete också. Jo, men det gör alla. Ja, jo, det är, man kan komma, men det här funkar ju bra som helst. Det kravet var att vi ville att den skulle vara körbar. Han sa, ja, men den är körbar, men den pendlar på tomgång. Mm. Jo, den var körbar, men den gick ju inte över 70. Så att det är ju så här definitionsfråga. Ja, det var verkligen så här. Tyvärr är ju folk så. Ja. Och sen har det också blivit så här att när jag söker bilar så tänker de att undrar om jag skulle försöka få lite pengar, ja, för den där bilen bakom ladan, ja, som har stått i 15 år. Så där är det också. De kom, Marcus, han betalar. Ja, han har pengar. Så skriver de bara, vad har du gett för den här? Eller så skriver de, du får den här för 10. Liksom. Bara, men, ja. Det funkar inte. Förut ville ju folk bara hjälpa till typ. Ja. Nej, men alltså nu var det ändå ganska bra. Vi köpte den här Saaben som vi köpte för 3 lappar, vilket var jävligt bra. Den höll bra. Den stod på sig. Den var snabb. Turbo-grejer på den. Den var nice. Det var nice. Alltså, det var perfekta objektet. För den var ju så här, den har varit obesiktad hur länge som helst. Det var lite små fel på bilen. Exakt. Den var obesiktad. Men hur körde ni upp den? Ja, det var ju på trailer. Jag vet inte om du ser det. Så att, nej, det gjorde ni inte. Jo, men jag såg det. Vi var i Berga. Vi lastade av den precis där uppe. Så. Det var inga konstigt. Nej, men alltså, den var ju jävligt king. För att, och den hade gått så här 34 000 mil. Så det finns ju ingen värde i bilen. Nej, alltså, vi hade kunnat flippa den för mer än 3 lax. Ja, alltså, det är klart. 100%. Men, alltså, jag tror att men det är ju då att en sån här 9-3 med 34 000 mil. Ja. Får ju nog inte mycket mer. Nej. Du får inte mer än 10 i alla fall. Får ju mer för videon. Ja, exakt. Ja, så är det ju. Den var ju jävligt bra alltså. Ja. Den höll bra. Den höll bra och vi körde liksom, vi körde fan länge med den. Det var bra att den höll bra för att vi hade ju bara en bil med oss. Mm. Så att hade våran, fattar om våran dött direkt, hade varit så jävla trist. Jag är så jävla imponerad av den här bilen. Det är det som är när man håller på. Det är ju sån jävla rysk roulette. Mm. Och bara satsa en hel helg och massa pengar och sen kan allt bara dö direkt. Ja. Det är så sjukt. Ja, alltså, men och det är också det här, det är inte bara pengarna. En grej som jag känner att så här, jag hade aldrig pallat att göra det här varje vecka. Det är ju framför allt. Alltså att hoppa bil hade jag aldrig kunnat göra varje vecka. För att jag vaknade upp dagen efter och var ju sjukt stel i nacke
och i liksom rygg. Ja, men berätta det för alla. För alla tjatar liksom på mig att jag ska göra det här. Och sen är det så att jag var ju stel en dag liksom efter, och sen gick det ju över. Men fortfarande, jag kan tänka mig att jag gör det där igen nästa helg. Ja. Och sen igen nästa helg, då kommer det bara... Eller, min kropp kommer bara, vad fan är det du håller eller, på med? Eller gå upp morgonen efter och känna att, är det på ett igen då? Ja, men så höll vi på i 2,5 år. Hoppet står bara där i helgen. Det är bara att bränna av så många som möjligt. Ja. Liksom. Nej, alltså dagen efter, alltså, man var ju stel, man hade ont. Alltså ont, men man blir öm liksom i nacke och rygg och allting. Det känns ju inte förrän dagen efter. Ja. Jag hade huvudvärk hade jag dock samma dag. Man får sån satans huvudvärk direkt efter man hoppat. Ja. Alla får direkt efter hoppet så hade jag huvudvärk hela kvällen. Jag tror att det bara skjuter upp ryggraden rätt upp i hjärnan. Jag tror jag har varit 3 centimeter kortare om det nu är möjligt. Men jag tänkte, bygger man en liten landning och kanske viktfördelar bilen lite? Och då bygga en landning. Alla hoppar i olika. Jag hoppar i olika. Du hoppar... Om man viktfördelar så man faktiskt hamnar på hjulen när man landar. Du hamnar ju på hjulen. Nej, jag hamnar inte på hjulen någonstans. Det slog växellådan. Så är det ju bara. Vi landade ju på växellådan. Det är liksom. Bra. Det är bra att nosa. Det var ju, alltså, vi landade ju på det undre motorfästet. Ja, exakt. Och växellådspluggen låg ju kvar där. Ni glömmer en liten detalj. Att det blir för tråkigt om man håller på att hela tiden göra det säkert. Eller nej, inte säkert. Men hade man landat på fötterna eller på hjulen, då hade man ju kunnat satsa ännu längre. För hade man satsat... Det visste du inte innan. Nej, exakt. Det är också det att det är sketchy. För då bygger du landningen långt, långt där borta. Så du bara... Nej, men man behöver inte landa. Ja, exakt. Kommer du för kort så blir det ju... Det går inte att bygga landning. Man behöver inte ha en landning. Men bara man landar på hjulen... För då kan du ju satsa hur jävla långt som helst. För nu är det liksom, hade man satsat ännu mer nu. Fan, nu kan man göra en frontflip. Ja, men det är helt omöjligt att hoppa med en... Det finns ingen i världshistorien som har hoppat och landat så här. Det är helt omöjligt. Det är skitkonstigt. Eller det är inte skitkonstigt. En gång lyckades vi med åt andra hållet. Och det var... Olle hoppade med en jävla BMW E39. Ja. Och när han kom in i... Vi byggde ju med så här köplåtar. Och under hade vi så här sleepers. Snack, typ. Nej. Och det som händer när man kör, som vi gjorde nu i helgen. Man kommer upp så här och så slår det ju i röven. Så att man nosar. Alltid. Mm. Alltid nosar man. Mm. Men den gången han kom in i hoppet så kom fronten ur. Sen rasade hoppet ihop. Mm. Så att röven fick all den här. Ja. Och då flög den som en... Alltså lika mycket lut fast bakåt. Har ni inte sett det? Alltså det är... Den är god. Vi kan lägga in det. Det är det sjukaste jag har sett med egna ögon. Ja. Det är lite läskig när man inte ser vad jag hoppar nog fan. Nej, alltså, och det är också så alltså. Det är också du vet så här att... ju, den här smällen, blir ju, det är då du får ont. Ja. Och det är också en helt annan grej att uppleva de här grejerna i verkligheten. För att alltid, det är också så här att kollar man på YouTube och kollar på när Olle laddar på och kör. Man tycker att men det där ser ju ballt ut. Men man får en helt annan bild av det när man själv har hoppat. För det, när vi hade varit där nere och vi hade hoppat, så gick vi in och kollade på gamla videos när Olle körde. Och vi tänkte att fan, det här är helt sjuka grejer. Mm. Ja, men speciellt den här, är det du som står och sladdar med bilen under hoppet? Ja, fast där är ju min situation värre. Ja. Någon står och sladdar med bilen liksom under eller framför hoppet, och så kommer någon annan och hoppar över bilen. Mm. Ja. Ja, alltså, man lämnar ju allt, alltså förstår du, det är väldigt du lämnar allt till slumpen. Ja. Men alltså så här, det är ju... Man får en helt annan bild av det när man är på plats och ska uppleva och göra det där själv. Jag förstår det, och bara stå där en jävla höstdag och faktiskt göra det där. Ja. Det var det jag sa till er. Det är så lätt att bara så här, jag behöver inte göra det här. Vi skiter i det här. Mm. Men, nej, det är jävligt lätt att kolla på video. Är det? Det är jävligt lätt. Det var ju lätt som fan. Ja, och så bara sitta liksom och gnälla över att göra det här eller bla bla bla. Ja, men det är som med allting. Ja. Det är som med allt, alla de här typer av grejerna som man gör. Och alltså så här... Det gäller alla grejer, inte bara att hoppa. Att filma någonting som är maxat och coolt är extremt svårt att liksom översätta till den som tittar. Ja. Alltså det gäller ju allt. Ja, och problemet är ju också att varje gång man gör en sån så måste kolla man göra det här någonting. Nu, vi kan klippa in den. Men alltså sen, för här kollapsar ju hoppet. Ja, men vad fan är det för grejer ni har byggt där på mitten? Ska ni hoppa igen? Eller? Vi hade ju hoppat igenom 2 husvagnar. Ja, de låg där. Så... Men det är det, han ligger, han alltså det är jävligt. Så sjukt. Men han kommer långt.
Men det är inte så mycket längre än det är bara när man filmar snett bakifrån så ser det alltid längre ut. Vi filmar ju mitt från sidan. Ja. Det var därför jag sa att vi skulle ha filmat snett bakifrån, för det ser alltid lite bättre ut då. Mm. Ja, ja, det är ändå rimligt. Nej, men alltså det var helt sjukt. Men det är samma sak som typ så här back in the days när vi sladdade och grejer. Ja. Vissa grejer som man gör kan vara jävligt balla och maxade. Och så kollar man på videon. Och så bara, det ser så gay ut. Allt är så mycket långsammare ut. Ja, jag vet. Så. Långsammare, ja, det ser sämre ut. Ja. Mindre liksom hetsigt än vad det faktiskt är. Mm. Det är därför det kan vara lite otacksamt att hålla på och liksom riskera, ja, förstår du? Mm, för att det är så, ja, när man sitter liksom och kollar på videon så tänker man att det där kan jag göra. Ja. Sätter man sig i samma sits och så bara, fan, det var lite svårare än vad jag trodde. Liksom. Ja. Ja. Det var det vi kom fram till också, så här att folk hetsar oss och det är det enda vi ser och bla bla bla. Men så tänkte vi alla också så här bara, ja, vi gör det här helg efter helg och vi har klarat oss, vi voltar bilar, taket blir intryckt och vi hoppar och bla bla bla. Men om det händer någonting, någon av oss blir förlamad eller dör, då folk kommer inte tänka på oss om ett halvår. Nej. Vi är bara, ja, ja, fuck it. Men ja, är det värt att hålla på då? Visst, det är kul. Ta mig inte fel. Det är kul. Det är skitkul. Men det gick ju så jävla långt. Mm. Ja. Det är det som är problemet med att steppa upp hela tiden också. Det var det vi kände också. Förut höll vi bara på med att ut och sladdra på vägarna. Och höll på. Men man måste ju alltid toppa det på något sätt. Ja. Och göra varje grej varje gång. Och man får alltid, det blir liksom mer strul med polisen. Det har varit mer strul med att man smällde bilen. Ja, det är ju, liksom, och, exakt. Det var ju och sen exakt är det ju också det som jag sagt flera gånger att det på den tiden när vi bara höll på med sånt där skit, nästan dö-grejer. Mm. Vi fick ju inte en krona av YouTube. Nej. Alltså det är ingen som vill annonsera det där. Nej, det är ju så. Så det är liksom så här, vi gör svindyrt content. Det tar som fan på oss. Och får knappt något. Alltså sen när jag slutar med det där, då fick man ju liksom, ja, då går det faktiskt att annonsera i videorna. Mm. Ja. Nej, men det är som, alltså det vore lite kul på ett sätt också om du hade kunnat ta med någon som kollar. Ja. På plats och sätta dem bakom styret på en sån här bil. Nu är ju det så här, det är lite, kanske lite, det känns ju lite fel också, för att fatta om det händer någonting med den. Ja. Men alltså bara, ja, men hitta någon som har suttit och hetsat. Ja, men, liksom. Ja, men fan, Lave, han har ju suttit och hetsat sina videos back in the days. Ja. Han hoppar ju faktiskt, ja, med visst, Lave, han är inte ett körkort den killen. Liksom. Han är 17. Han kör ihop. Det är bra att hoppa innan man får körkort. Det första han gjorde var att sätta sig i bilen där och smällde av det jävla hoppet. Ja. Hoppade längst av alla. Längst av oss i alla fall. Ja. Bara sätta någon i bilen. Ja, men för att se och liksom, bara, nu är hoppen nere. Ja, klippa, kör. 70. Ja. Kör. Alltså, allt vad bilen går. Ja, för även fast man liksom vet att, ja, men alla, ni har gjort det 1000 gånger och ni har hoppat. Så, när man väl står där och du vet att fan, nu kommer säkert vägen smälla allting. Det är ändå lite nojigt liksom. Ja, vi smäller ju dubbel köra på söndagen. Men våran smäller inte alls. Alltså. Nej. Inte. Nej, men jag tror måste mer smälla. Ja, jag tror det också. Ja, framförallt så måste det smälla. För våran smäll kommer på Växjö. Jag tror det måste komma på balken, krockbalken liksom. Men det tog ju 2 hopp för mig innan den smäll. Ja. Mm. Men ni hoppade också flera. Ja, vi hoppade 3. Men jag tog i så in i helvete. Ja, sista hoppet tog du fan i alltså. Du kom längre. Hugo satt ju där också. Ja, just det. Liksom. Hade mer än polare. Ja, han sa ju det sen efter också. Att han bara, fan, egentligen så tyckte jag att jag kände mig jävligt klar efter första. Men så började han ladda på igen. Då var det ju bara hänga med liksom. Jag sa ju bara direkt, bara en gång till. Ja. Kan inte hoppa ur liksom. Nej, jag går inte att hoppa ur. Så att, han satt ju han bara fick kvar. Ont då, va, tror jag. Han fick knäna, för han är ju så lång. Så han hade knäna mot framstolen. Och så slog han i när han dunkade. Han satt ju aldrig ens. Han satt ju så spänd. Ja. Han satt i kilan mellan ryggstödet. Ja, exakt. Ja. Och sen när han slog ner så sköt han ju fram knäna. Alltså den jävla airbaggen var det största jag sett i mitt liv. Vi har ju smält airbags förut. Jag såg storyn där. Och den är liksom, man sitter med armarna så här. Exakt. Liksom. Så den, jag vet inte varför, men jag brände mig ju på armarna så här. Jag vet inte om det var om kudden var varm eller om det var att typ det att blev den, friktionen. Att den, ja, exakt. Det var det. Jag visste inte. Men på videon ser det ser så jävla konstigt ut. Men alla kommer få se. Jag släppte ju bara så här. Och bara, men den var grisstor. Annars har de ju varit typ så här. Ja. Du kan fortfarande hålla så här och den bara kommer ut. Men det... Jag framförallt tycker att det är jävligt kul att köra efter de här jävla vägarna. Jag tycker vi borde nästan gjort mer av det. Ja, det är jävligt svårt att göra content på det. Men det blir ändå jävligt bra. För det är något hetsigt. Det går ändå fort. Och det är liksom... Men de håller ju inte. Nej. De håller ju inte bilarna. Det är helt bedrövligt. Nej, alltså, men alltså framförallt Audi. Ja, nej, man kan inte köpa en Audi, alltså de är så sämst, så jävla dåliga, alltså. Ja, nu jag tror fan har vi haft en Audi för. Jo,
Men det, alltså, jag tror fan man ska hålla sig till Volvo och Saab. Nu hade du lite oflax med din Volvo. Volvo, Saab eller något jävla asiatiskt. Mm. Ja. Men en sån grej, vi behöver inte säga vad som hände med Volvo, men en sån grej kan... Det är ju mitt fel egentligen, ja, att det hände. Ja. Man vet ju att... Ja, ni får se. Ja, jag tänker ja. Det. Här ja. Kanske, det här, förmodligen har det här... Ja, det kommer nog efter. Om du, ni kanske inte har sett videon, då får den gå och kolla den. Eller så kommer den kanske... Nej, förmodligen... Fuck it. Försöker inte förklara det. Nej, det blir som det blir. Alltså. Men ja, det är kul. Det var skitkul. Och på söndagen fortsätter vi lite och hoppa igenom... Ja. Åkte lite husvagn, hoppa igenom en husvagn och smällde två airbags. Ja. Såg ni, den sköt ju ut GoPron genom sidorutan. Ja. Tänk om han hade skjutit den över åt andra hållet på dig. Nej, jag körde inte då. Nej. För att jag hoppade genom husvagnen. Ja. Och sen frågade min polare om han fick hoppa. Jag bara, kör. Jag hade redan hoppat och han laddade alldeles på, för mycket den helgen. Och du vet hur det blir. Nej, men hyfsat. Mm. Och då small båda och han hoppade två gånger. Och då sköt han ut GoPron. Mm. Helt sjukt ut. Mm. Det där, alltså. Först är den bara i. Han åker ner så här, hoppar. Sen så bara, baff! Så bara ser man den. Och sen ligger den på backen och filmar bilen när den åker iväg. Ja, men det är så jävla... Fattar om, typ, om man smäller där och ser någon som har benen på instrumentpanelen där. Så. Alltså, om man har varit med om en airbag-smäll så förstår man alltså att åk inte med... Med benen uppe på. Alltså fy fan vad det kommer jag dö. Jag ser vissa raggare som sitter så här med ryggen mot vända. När de sitter och krökar. Lycka och grejer. Till. Nej, det där. Smäller på sen då. Alltså, då är du dör. Alltså. De kommer så fort. Ja. Det är bara... Det blir ett gevärskott låter det som. Alltså. Och sen är den bara så här stor. Alltså. Mm. Du hinner ju aldrig se att den bara... Nej. Utan det är bara pang säger det. Ja, så är den stor. Och så blir det rök i hela bilen. Ja. Jag tänkte på det också så här... Vi sa ju det. Det blir så mycket rök i bilen efter en airbag-smäll. Tänk om du är med om en olycka. Alla smäller. Och ser du så här dräneringshål på baksidan. Så att när de väl har smält så blir de jättemjuk direkt. Mm. Och då åker all den här röken ur. Och den går inte att andas in. Nej. Tänk om du ligger upp och ner i en bil. Du har slockna. Och alla de här airbagsen ryker. Fan, du dör ju av det alltså. Ja, nej. Jag känner den här röken. Alltså. Det var fan som... Det var som att vara ett... brinnande hus. Ja, jag vet. Det luktar ju asskum. Ja. Typ krut. Ibland så börjar de där jävla airbagsen brinna också. Ja, det kan jag tänka mig. För den blir ju helt jävla röd. Ja. Jag jobbade ju på skroten där. Och då var det ibland när man löste vägarna så började någon bag brinna liksom. Ja, så brinner bilen upp. Så blir det ännu jobbigare. Om du slocknar och sen så bara brinner bilen upp så är det jättetråkigt. Airbagen räddar dig. Ja. Du är fine, men du har slocknat. Så brinner du igen. Nej, fastnar med ett ben typ. Och sen börjar det brinna. Och så ser du att fan, nu brinner vi upp här. Alltså. Fan, det där är värsta jag kan ha. Eller drunk. Men det är också att du ska ha otur. Alltså. Ja, det är väl bara ibland. Man ska fan ha... Men man har väl det. Det är väl det som är grejen. Oftast har man änglavakt när... Ja, det hade vi en hel del. Vi hade en otrolig änglavakt. Hela jävla alltså bara lite öm i nacken. Ja. Nej, kolla på bilarna. Men det kunde gått så mycket värre. Det är ju det också. Man får tänka att det kunde ha gått. Lade ni ut något eller? Med hashtaggen? Nej, jag gjorde fan inte det. Det är inte för sent. Just det. Nej, det är inte för sent. Smäll ut några. Uppdateras det något på den? Det gör det säkert. Jag har fått lite folk som har skickat också. Folk tycker det är askul. Men det är kul. Det är så jävla kul. Men det är så klassisk jävla Facebook-singelmorsa-grej liksom. Att bara du vet, söka empati med och lägga ut sånt där. Men de som har skickat till mig har ju varit så här bara, jag hade faktiskt änglavakt. Så ser man bilen är bara... Ja, exakt. Det där är skitkul också. Alltså folk som verkligen har änglavakt. Bilen. Man ser inte att det är en bil. Bilen är de är ju narr av dem när de lägger ut de här jävla pissgrejerna. Men vi är ju där igen. Folk, de är ju som oss. Ja. Ja. Det är alltid det här. Det kunde ha gått så illa. Ja. Tänk, alltså, nu hade vi tur. Ja, det kunde, men så är det ju varje dag. Alltså, fan, det kunde gått illa varje dag. Liksom. Ja. Ja, jag vet fan. Kan man se senast det här? Idag så åkte jag till jobbet och det hände absolut ingenting. Änglavakt. Det kunde ha gått illa. Det kunde ha smält på vägen. Men det gjorde det inte. Nej. Vad fan har hänt med här? Det är bara skit. De har tagit bort hashtaggen säkert. Ja. Ingen vågar lägga ut längre. Nej. Alla har bara tagit bort sina bilder. Alla fick hat nu. Har det hänt något kul där på internet? Nej, men samma dag där så var det ju den där boxningsmatchen. Fury mot Francis.
Såg du den? Ja, fy fan vad sjuk. Världens, fuck, alltså. Världens bästa tungviktsboxare mot en MMA-kille. En kille som gjorde boxningsdebut. Ja, en kille som gjorde boxningsdebut. Men det är ju lite som han säger att de är ju weird. Ja, de är weird. Ja. Men Fury var ju inte sin absolut bästa form. Nej. Men han vann. Jag tror, ja, men, det gjorde han. Alltså, jag tror han tog ju bara det där för givet. Han tog det för givet och han räknade inte med att Francis skulle vara så bra som han var. Nej. Men det är jävligt spännande. Man ska inte ta något från Francis. För han var en bra boxare i den fighten. Ja, nej. Man ska bara basha Fury i det här fallet. Ja. Men att han orkar, han är ju fan en bodybuilder. Ja. Nej, han stod på sig så inåt helvete. Han var trött på slutet. Ja. Men ändå men han, så höll. Alltså, ja, jag tyckte han höll bra. Fury var ju tröttare om något. Alltså, var han verkligen det? Ja, men jag tror fan det. Alltså, jag var ju nästan, eller jag var ju helt säker på att det skulle bli decision på Fury. Men det var alldeles för nära. Ja. Alldeles för nära. Ja, ja, men och det är ett väldigt, alltså det är ett väldigt det var ju ingen kontroversiellt decision alltså. Men han vart inte robbad. Nej. Alltså, jag tycker att det där borde varit jämnare än vad domarna fick till att verka. Ja, det var den sista domaren. Var ju helt utom cirklar. Om du kollar en knockdown är alltså din 10-8 runda. Jo, men det är ju uppdelat i ronder. Det är inte en helhetsbild. Nej, så är det. Så det är ju så att man ser ju fortfarande så här att Fury har mer koll, att han landar mer kombos och grejer. Det är ju bara så. Ja, han är en bättre boxare redan. Jag har inte statistiken i huvudet här, men det var ju väldigt jämnt. Ja, och med knockouten i beräkning så är det också fördel Francis. Jag vet inte, det är jämnt så inåt helvete. Kanske inte robbad, men väldigt, väldigt jämnt. Jag hade så här, jag hade inte blivit förvånad om de hade sagt Francis. Nej. Jag satt ju bara, fan, Francis, det verkar som att Francis vinner det här. Fury kommer fan. För första i alla fall, första fem rundorna. Ja, Fury hade inte en suck. Fury slog inte många slag alltså. Det var inte många slag som kom från Fury. Nej, och man såg ju från att typ så här, ja men kanske mellan första och andra rundan, då var de inte skitseriösa i corner. Nej. Men sen efter att han hade åkt på några smällar, då såg man att vid corner, då var det mer fokus. Ja, nu var det, alltså Fury var inte lika avslappnad längre, utan det var ju full fokus. Liksom. Han har sånt jävla tics när han boxar, han bara. Ja, jag vet. Ja. Med huvudet så här. Och så drar han så här. Men allt handlar ju liksom om att de inte ska veta vad man gör här näst. Ja. Ja. Om du alltid rör på dig så här, då är det svårt att veta när du ska slå. Ja, när du det handlar ju om de här, att kunna countera liksom. Ja. Men alltså, kollar ni efteråt, Usyk, kan han super till eller var han på? Han var ju, kollade inte efter. Nej. När han tog upp han i ringen och bara, alldeles jävla skum. Ja. Alltså. Ja. Alltså, han kommer aldrig någonsin få den här fighten med Fury, känns det som. Nej, jag tror inte heller det. Och så fast jag tror Fury är rädd för honom nu. Ja, jag tror också det. Jag tror att han inser att han inte är i top shape längre. Och om det kommer en boxare som är extremt hungrig, extremt bra form, obesegrad och vill fighta honom. Jag tror, och liksom fortfarande väldigt aktiv i boxningen. Ja. Fury, tar han den fighten så tror jag att han skjuter själv i foten. Tror ni? Jag tror att ni, alltså så här, man kan ha dåliga dagar. Ja, men jag tror, eller Fury är skitduktig. Och om man verkligen går in för matchen för Usyk så har han ju en jävligt bra chans. Men Usyk är också obesegrad. Han är också sjukt bra boxare. Ja, det är han ju. Han upplevs så mycket mindre, tycker jag. Ja. Men fortfarande heavyweight. Jag menar, kolla på typ han Anthony Joshua. Men jag tycker också att han är ju ukrainare. Ja. Och alla de här, du vet, ryss-ukrain, det är som att de kan ta 40% mer stryk än vad en vanlig människa kan göra. Som alltså, tjetjener och ja, exakt. Alltså, tjetjenerna, ryssarna, de måste vara farligaste människorna på planeten. Ja, det är helt sjukt. De bara tar slag. Det är det som är. De har ju liksom fått någon jävla, de har ju säkert blivit så slagna generationer så att de har byggt upp något så här i huvudet så att de bara just, kan blivit brosk. Ja, broskpålagringar. Ja, nej, men de har ju liksom muterats i generationer för att anpassas. Sen har jag tänkt på det att skägg måste ju hjälpa mot en käft, alltså smäll på hakan. Måste ju hjälpa lite. Ja, säkert, och de har ju de har ju bara det skägget. Ja. Som att du måste slå dem uppe på tinningen om du ska ha en chans. De vill inte ha här för då kan det liksom hindra andningen. Nej, men också det måste ju också dölja. Om du har ett stort skägg, då måste du ju dölja lite vart hakan är också. Ja. Eller hur? Det är, alltså, jag tror att det hjälper. Det blir en liten, för det måste vara fördel. Ser man inte hakan och man kan ungefär, alla stora ungefär där. Gregor skaffade också skägg där. Ja. Och Kamsat har ju ett stort skägg. Det är ju Amish skepparkrans. Ja. Fast det finns säkert någon så procentuell fördel som ändå säkert är någonting. Mm. Säkert. Ja. Jag undrar om jag ska pröva ha en sån här. Ja. Ja. Jag ska spara hela november.
Ja, en kul grej där. Samma kväll där, jag drog hem och kollade på den här matchen med mina polare. Och sen drog vi in till stan efter typ så här 7 runder. Ja, det där fattar inte jag heller. Du bara rätt för det satt och kollade på den. Sen så bara, så är du på en klubb. Ja, nej, men sen, det är ganska nära. Han bor där vi blåser ut vid Globen. Så vi stack inte klubben, fanns polare jobbar där. Så vi bara gick in där och så stod vi och kollade matchen på klubben där. Såg resten av runderna och det var ju skitkul att han Fury vann där. Men sen, ja, men sen när vi var kvar där, det är typ 3-4 kanske. Och då kommer en vakt såhär. Och vakterna i stan är så jävla konstiga hela tiden. Ibland går de bara och plockar så här folk för att slänga ut liksom. Vart var du? På Stureplan, Hell's Kitchen. Och då kommer vakt till mig liksom, du tar ju med armen så här. Jag bara, häng med här. Och då tänkte jag liksom, ja men det är väl bara den här standard utskickad liksom. Tänkte jag liksom. Men sen skriker han till sin polare bara så här, ta andra armen. Och då bara så här, vad fan, vad är det liksom? Jag tror jag bara skulle hänga med och sen, ja. Du var inte skitfull? Nej, inte skitfull. Alltså så här, visst, man hade druckit lite, fan. Klockan var ju sent på kvällen. Ja, fast du liksom sa att du inte heller var så full i den där Sampe-videon. Nej, det har jag fan inte sagt. Ska jag ta det här med en nypa salt? Då var jag fan full alltså. Men nu var det ändå så här, det var ändå fullt rimligt liksom. Han bara skriker sin polare, ta andra armen. Jag bara, så här, fan, för, så här, jag var redo att åka hem liksom. Och så bara går vi åt andra hållet. Alltså inte mot utgången. Så här. Vi går mot toaletterna. Jag bara, fan. Det här är jävligt konstigt liksom. Och de bara slängde in mig i toan och bara, du ställer ladd. Va? Ja, jag bara, nej. Det gör jag inte liksom. Och så sa de liksom, så bara tog jag ut allting jag hade i fickan. Eller de bad mig ta ut allting jag hade i fickan. Liksom. Jag hade nycklar, kort och mobiltelefon. Tog de mitt bankkort där. Och så här, skulle kolla för det var någonting på det. Och det var ju mitt nya firmakort liksom. Det är inte ett rep på kortet liksom. Och han andra vakten, han står bredvid och bara, ja, man ser. Nej. Jo. Jag bara, nej, man ser ingenting liksom. Jag fick det förra veckan liksom. Ja, för det hade inte varit nytt. Då hade man sett. Nej, men du ser inte ens en repa på det där jävla kortet liksom. Du ser ingenting på det. Det är helt nytt kort liksom. Ja. Bara, man ser, och de bara, ta av dig. Jag bara, så här, ja visst. Så jag börjar klara med skorna liksom. Och klara med tröjan och allting liksom. Redo att dra. Var du nojig eller? Nej, jag var inte nojig för någonting. Jag klarar mig naken om ni vill liksom, grabbar. Så, och sen när jag höll på liksom, skulle precis dra ner med ballan, dra ner gylfen och allting, de bara, nej, skit i det där liksom. För att de insåg väl att han verkar vara ganska transparent liksom. Jag klart inte hade någonting på mig liksom, eller någonting. Så de bara liksom klär på dig och sticker ifrån typ. Alltså. Va? Ja, nej, det är sjukaste liksom. Jag hade polisanmält dem. Ja, men typ. Men det är så jävla konstigt. Alltså, vakter i stan är ingen av dem var polis eller någonting. Det var bara två vakter som jobbade där. Kastade in mig på toan. Du säljer nadd. Sa de inte var de hade fått ifrån? Nej. Det måste ju varit någon som har sett det. Typ, ja, jävla. Det var det jag tänkte. Att det är någon som har sagt att den där killen säljer. Ja, bara för att och de har typ de bara, känt igen det. Och jag bara liksom så här, bara, nej. Skit weird. Eller så är det bara vakter. Alltså, de är fan helt problemen. Ja, det är så jävla weird att de orkar ens. Liksom. Eller gör de vissa. Om, jag vet inte. Så men du så drog hem? Ja, men det var ju dags att ta hem då. Liksom, så det var bara så. Ja, det var sent. Ja, men det var jag har ju fan, liksom. Jag hade polisanmält dem. Ja, det orkar man inte heller. Vad fan ska de göra då? Eller, häng ut dem nu ordentligt. Jag har inga namn på dem. Hade de inga namnbrickor? Nej, jag brydde mig inte ens. Alltså, det var så här, släpp mig och låt mig gå hem. Liksom. Fan. Det där är så jävla skumt alltså. Men det är vakterna i stan alltså, de är så där alltså. De kan få för sig grejer. När de har fått för sig det, du kan aldrig argumentera dig ur en situation. Nej, det är bara att lägga dig så platt det bara går. Jag klarar av mig naken nu, okej? De kan säga att de kan bara helt plötsligt kan det bli något missförstånd. Och du har inte någon inblandning i någonting, men du stod i närheten och så kan de bara ta tag i dig och bara dra ut det och du kan bara, alltså jag har inte gjort något och de kan säga skit. Du lyckades ju finta vakten på Cosmopol. Ja, det gjorde jag. Hon sa till Felix. Hon kom fram till mig. Först till mig så här. För vi kom dit så här. Vi skulle dit och gamla lite med Rinaldo och några polare också. Bara för lite kul sent in på kvällen. Var Rinaldo med? Nej, jo. Jo, Rinaldo var med. Så vi stack dit och bara skulle liksom för skojs skull spränga några tusen. Spränga kurs på. Nej, det var absolut inte så. Utan vi bara, för skojs skull. Oavsett, så vi bara kliver in där. Och jag går först och bruden som står här, hon kommer raka vägen fram till mig och säger att hur mycket har ni druckit liksom? Eller framförallt till mig. Och
då så säger jag att nej, men vi har bara suttit och tagit liksom, vi tog några bärs på en bar liksom, och käkade middag och lite sånt där. Och sen någonstans mitt i den här konversationen, för vi står ju där med, det är jag, det är Kalle och sen var det, vem var det mer? Det var Benjamin. Benjamin, just det, smash, Benjamin. Och då är det, det är vi tre som är för fulla och inte får komma in. Men någonstans mitt i konversationen så börjar jag bara ta hennes parti och hålla med om att de ser väldigt fulla ut. Så då kastade de under bussen. Det slutade med att det var bara de två som behövde gå ut. Ja. Och jag var, alltså jag var märkbart för full för att gå in där. Och det visste jag om liksom. Vem kom du in med då? Det var jag, Rinaldo, Ali. Ali. Vad gjorde ni andra då? De sa ju bara till dem att så här, men gå och ta en liten snabb promenad, kom tillbaka. Ja. Klassiker. Benjamin, vi gick till Burger King, tog en hamburgare. Och ja, gick på en liten promenad. Det spörregnade, så det var inte... Kom in sen? Sen var vakten borta, så att då var det bara gå in fort som fan. De har en jävla övertro på de där promenaderna. Ja. Att det ska göra susen. Nej, den där promenaden. Sen var jag nykter efter den där promenaden. Ja. Det var ju en dag och natt. Liksom. Nej, men det är, så här, det är ju sådana där grejer händer hela tiden med vakter. Och de är ju så... De brukar vara så att när de har bestämt sig för att det är på ett visst sätt, då är det så. Du kan aldrig... Ja. På något sätt, oavsett hur rimligt det du säger den är, så kommer den här vakten aldrig ändra sig. Nej, det var den gången jag inte ens kommer in för att jag har varit för full utan att druckit någonting. För säger de en gång att du är för full, liksom, då så, jag körde bil hit. Liksom. Det här är det första jag gör. Jag ska köra bil hem. Liksom. Jag är ledsen. Det är så har det varit. Liksom. Vi var på en grej. En match av ett slag för några veckor sedan. Ja. Och en kompis till mig har fått en stroke för ett tag sedan. Och så han la sig och vila på ett bord typ så här. Med armarna så. Och så kom en vakt och bara sög tagen och bara sätt dig upp för fan. Och du vet, otrevlig direkt. Och jag försökte liksom förklara för honom att han har varit med om en grej. Så att ja, han har en sjukdom i princip. Och han bara sket fullständigt i det. Och sen så gick jag efter vakten sen och förklarade för honom bara, min kompis har fått en stroke, alltså, så att han måste vila sig ibland. Alltså, det är inte länge sedan han fick det. Men han vägrar ta det, vet du. Det är helt sjukt. Vad ska man göra? Vi är bara här för att liksom... Det är inte så att, vad gör det? Nej, jag har ingen aning. Det är så jävla skumt. Det är som att de har någon utbildning och var dryg. Det är så här, de har någon utbildning i bemötande. Det är världskomplex, tror jag, att de liksom... Jag tror inte. De vill ha riktig makt som en polis. Jag hade jättegärna velat höra anledningen till att man kan vara så... Men jag kan också... En grej som jag kan förstå ur ett perspektiv från dem... Det är om de går på anabola, för då blir man arg. Nej, men det är att... Nu är ju, snackar vi om scenarion där vi kanske inte... Där vi inte har egentligen gjort något fel, men jag kan tänka mig att i många scenarion så har ju folk gjort jävligt jobbiga grejer och är jävligt jobbiga. Ja, jag tror de träffar nog så jävla mycket ägg alltså, dagligen. Ja. Alltså, så jävla så att de förutsätter människor. Att alla är så, och därför får man den här jävla kukbehandlingen. Men ja, det är säkert svårt att urskilja vilka som är vettiga människor och vilka som är helt bombade. De får liksom också skylla sig lite själva, för att om de öppnar upp så där mot någon så många hade ju varit käfta tillbaka. Ja. Är man smart så lägger man ju sig. Ja, men om man öppnar lite schysst så kan man i alla fall försöka ha en nice ton. Exakt. Om de ändå inte, då får man väl ha kör det. Men man behöver inte börja med att vara en jävla fitta. Men det är det som är grejen. Att om, till exempel i det här mitt fall då, när jag verkligen så här, visst, kolla igenom vad fan du vill. Liksom, jag gör precis vad du säger. Och sen kommer de fram till att men det verkar som att den här killen faktiskt inte säljer knark. Kan man be om ursäkt? Då kan man säga så här, okej, men... fel person, eller vi fick ett tips om att du gjorde det, det verkar som att du inte säljer knark. Liksom. Ja, men hade de sagt till dig bara, vi är ledsna, vi måste kolla. Du hade ju varit helt fine med det. Ja, 100%. Ja. Men hade man käftat emot då, så här, då hade jag väl accepterat. Ja, alltså, hade du käftat emot så hade du nog blivit arresterad. Då hade du säkert tagit dit polis och allting. Ja, säkert. Plantera en påse säkert, på men dig. Det är ju fullt rimligt att de gör. Och hade jag käftat emot dem, då är det fullt rimligt att de blir aggressivare mot mig också. Men om jag inte gör det... Tänk om någon har lagt en påse på det där. Alltså att de har först lagt en påse på det och sen tipsar dem. Ja, precis. Om någon känner igen dig och bara... Jag hade ju varit nojig för det om de tog mig. Då hade jag varit så här, fan, har någon lagt någonting på mig? Nej, den har varit helt sjuk. Ja. Den har varit helt sjuk. Men den ska dra nästa gång. Ja. Ja, nej, den hade varit... Sen är det bara mjöl ändå. Ja, exakt. Men det hade varit iskallt. The prank, liksom. Ja,
Precis, och det är inte att de testar det på plats liksom, utan de bara, ja, här är en påse med något vitt liksom. Och sen så, så blir det värsta processen, och sen kommer in i labbet så bara, det är mjöl. Så du sitter häktad i? Nej. Exakt. Så när de ska sälja den här kontagen från... Ja, från Wolf of Wall Street. Ja. Mm. Jag visste inte att den var kvaddad. Jag visste inte att det var en äkta bil. Jag trodde jag skulle vara helt säker på att de hade en replika eller något. Eller åtminstone inte att de kvaddade den på riktigt. Nej. Nej, de köpte en kontage, en riktig, och kvaddade den för filmen. Ja, när gjorde de filmen? För den är ju inte så gammal. Nej, de kostar ju... Men för den tiden kostar 5 miljoner typ. Hur kvaddad var den då? Ja, den är kvaddad. Ju alltså inlös. Nej, men han skrapade väl bara sidan? Nej. Ja, det finns, den ser värre ut efter filmen än vad den gör i filmen. Ja. Nej, den ser helt förstörd ut. Ja, det är som att de har gjort om det ordentligt. Bara för, men nu har vi redan börjat. Nu kan vi åka ut och köra sönder den här grabbar. Dock så är den nog dyrare sådär. Ja, exakt. Än vad en vanlig är. Han lär inte ha någon tanke på att restaurera den där. Nej. Så det är båda. Vem då? Den som har köpt den. Ja, den är ju på auktion nu. Ja. Aha. Så det är liksom, det är bakskärmar på båda sidor. Ja, men är den inlöst verkligen i så fall? Men det där ju, har väl filmbolaget eller runt om. Ja, men hade man ägt den och kunde säga så hade de nog lagat den ändå. Alltså. Ja, det tror du verkligen det? Den är väl mer värd så där. Jo, jo, precis. Men om man tänker sig från ett försäkringsbolags sida. Ja, jag vet inte vad, om den skulle få tag på dela bara. Det är väl det. Jo, men det där, men det är som den här jävla... Det där är vad som är att man byter bakskärmen. Alltså, det är bara den plast är hela den där. Har ni sett en sån här verkligheten? Men det är det jag tror att det går att få tag på. Det är det som blir problemet. Plasta ihop den själv. Jag vet inte fan. Men i alla fall, det var ju Matt Armstrong som la ut och frågade så här. Ska man... Det hade varit coolt om man byggde ihop den där. Jo, du vet, det blir så många lager. Du vet så här, den har varit med i filmen. Den är kvaddad där. Sen har en jävla känd YouTuber byggt ihop. Köper han den här, då har han bra budget. Ja, då har han fan bra budget. Att köpa, fattar ni hur mycket pengar han drar in? Han sänker ju nästan värde på den här lagaren. Ja, det gör han ju. Ja. Det är liksom... Men fattar ni hur mycket pengar han drar in? Ja, jag vet. Det är helt sjukt. Han har lätt råd att köpa den här bilen. Han är bara så jävla ödmjuk. Ja, ja han har extremt mycket pengar. Det gör det också så jävla lätt. Alltså, det hade varit så jävla dröm att ha en sån budget. För att typ så här, om man som vi, om vi skulle köpa, om vi köper en bil som är krockad, problemet för oss är att vi måste ju laga bilarna successivt eftersom att vi drar in pengar allt eftersom för att kunna köpa delar. Och du vet så här, börjar med att man köper en trasig bil för 150 000, sen ska du lägga en 100 till för att laga den. Så det blir att man köper alla delar och sånt successivt samtidigt som man gör videos. Han kan beställa hem allt han behöver på en gång och laga bilen på typ 2-3 veckor och få liksom ut massa videos på det och liksom kunna göra det här med ett högt tempo. Han håller sig så jävla ödmjukt och du vet, kollar ni på han, för han är ju så här, om en del är för dyr så vägrar han köpa den, utan då ska han liksom hitta något så här billigt. Han är super, och jag vet ju med de där visningarna och så här, så gör han ju samarbeten hela tiden. Han tjänar hur mycket som helst. Ja. Hur mycket kan han tjäna? Nej, det är nog några miljoner i månaden. Ja, det är det. Men det är samma sak med de här, eller nu är Matt Hans som är jättemycket större, men Goon Squad som också gör bygger om bilar. De har gjort det många som helst. Deras vagnpark är 20. De har aldrig ställt. De har sålt någon enstaka bil. Men de har ju typ så här 20 stycken supersportbilar. De tjänar så jävla mycket pengar. Så det mäta alltså. Kvar det mest då. Ja. Det är ja, men kul. De behöver inte sälja bilarna. Liksom. Fatta vad coolt och så här. Och du har byggt alla de här bilarna ihop själv. Mm. Och bara ha kvar dem. Det är sjukt. Det är skitballt. Men också, såg ni... Didi fick sig en jävla känga. Ja. Med den där jävla fejkade... Alltså det var det sämsta jag sett i mitt liv. Ja, jag gillar inte de där. För jag tycker de är för påklistrade och fejk. Alltså. Ja. Jag har sagt det förut också. De är för mycket alltså. Men jag försökte hitta den där videon, men det var... Jag vet inte, jag hittade inte hela. Man har bara klippt bort det, eller klippt ner till den där jävla bankgrejen. Jag fattade inte liksom kontextet, vad han gjorde där, eller vad grejen var ens. Jag vet inte, men det hade att göra att bilen var typ leasad. Ja, och du får inte bygga om en leasad bil typ. Det finns väl inget värde kvar än som den står nu. Jag vet inte. Nej. Men det är ju fake. Och de har gjort 3 videos om det tror jag. Men är den leasad då? Ja, det är den. Eller ja, hur fan ska vi veta det? Får han bygga om den? Vet inte. Men de har fejkat sig. Jag har sett flera grejer som de har fejkat. Det var för typ ett halvår sedan. Alltså har de gjort det där, då har de ju garanterat gjort fler grejer. Ja, grejen är för... aslänge sen så var det någon som slog en slägga i rutan på deras Aventador SVI. Mm. Och det gjorde de ju, det kapitaliserade de ju på som fan. Du vet, de gjorde ju typ 10 videos efter det där med, de hade så advokater som kom in och pratade om fallet och vad de ska göra nu. Typ 10 videos, de bara, hur mycket visningar som helst. Mm. Det lär ju också vara fejk då. Ja, 100%. Och så bara,
Och lika, det var en video där de hade, någon hade varit och pilla på en jävla Gallardon utanför garaget. Så hade de så här övervakningsfilmer på när någon med huva och grejer helt täckt går fram till bilen och typ trycker på den och står på den. Det är också fejk. Ja. Mm. Vem? Det var i somras när... Det där låter som en riktigt grej, en sån grej som är jätteenkel att filma. Det är som att vi skulle bara springa och hoppa lite på huven på här råttan och sen göra en hel jävla video på det. Men man förstår, för du vet... Man vet ju att det där kommer få visningar. Ja. Om du lägger bara, vi hade inbrott i lokalen, så gör ni någon fake här. Mm. Ja. Det blir ju mycket visningar. Ja, ja, det blir det. Och fatta i deras position, för oss kanske det blir, ja, för oss blir det ju hyfsat mycket pengar, men för dem blir det ju alltså några hundratusen. Ja, det blir värt. Det blir ju värt att göra det. Ja, du vet, det krävs ingenting. Nu har de fått så jävla mycket skit. De tog ju bort den här videon också. Jag vet, så och nu, den innan också. Det måste ju komma en jävla förlåt-video. Han har redan gjort det. Två minuters förlåt. Ja, och där han liksom sa på sig att det var fake och allting. Okej, okay, men då så. Och där de säger att det var första gången och sista gången de gjorde det. Skönt. Men det är så enkelt. Du vet så här, om ni en dag bara... Vi måste bara få ihop någonting. Ni kan göra en video där ni har ett fejkat övervaknings... någon bild. Sen kan ni sitta och bara prata om det och berätta vad som hände. Ja. Det är så alltså, enkel video. Den är gjord på en kvart. Ja, jag vet. Men det är därför vi har ett övervakningssystem. Vi filmar ju varenda hörn som händer i den här lokalen. Mm. Ute och inne. Så att, skulle det hända någonting? Ja, vi är ju garderade. Då har vi det i 4K från alla vinklar. Ja. Då har vi det liksom... Det är det. Vi har ju preparerat för att något ska hända. Så att, men det händer också mycket kul. Man tror inte det, men det händer ganska konstiga grejer runt den här jävla lokalen. Alltså. Det händer skitmycket grejer. Jag vet inte, jag går bara inte dit för att jag kan inte känna mig fake. Jag har aldrig fejkat någonting. Nej, inte vi heller. Ingenting. Jag vet inte, jag kan bara inte gå dit. Jag kan inte leva med mig själv. Nej, det är det som är så jävla... Det är också det som är grejen att... Att man stolt kan säga att man aldrig någonsin har fejkat någonting. Även fast alltså, folk tror det ibland. Ja, exakt. Och hela den här serien med R8, vi köper, så vi har inte fejkat en enda siffra. Ingenting. Allting, det är liksom, man kan prata med vem man vill, köpare och säljare av bilar. Alla siffror stämmer. Alltså, det finns ju ingen mening. Nej. Vad, alltså så här, eller så här, det är klart det finns en mening. Tjäna pengar, men det är ju inte det handlar om. Alltså, vi tänker på att börjar man fejka grejer, du kommer bli busted. Man vill ju vara genuin bara. Ja, och då tappar du allt direkt. Ja. Det finns ingen mening med att hålla på så där. Det är så kortvarigt. Men det är ju lika när vi gör filmer så är vi ju oss själva. Ja. Många YouTubers är ju väldigt påskruvade eller helt går in i karaktär. Mm. Så är det. Det, är det ska inte jag heller orka. Liksom. Nej. Sen kan ju folk, har jag märkt, uppleva en som att, så här, att man är väldigt påskruvad i en video. Men då får man tänka på att den är ju klippt, så att så här, om du träffar mig i verkligheten så kanske man har toppar och dalar så hela tiden. Men i videon så är det ju bara toppar kanske. Mm. Ja. Så det kan ju bli lite skevt. Vissa kan ju förvänta sig helt sjuka grejer när man stöter på dem, att det ska vara så jäkla hajpat. Men sen kan man ju vara lite mer energisk i videon så här, än vad man är i normala fall. Man har lite plus mer att den är klippt. Ja, plus att den är klippt. Men man är fortfarande sig själv. Ja. Det är det. Vissa kan ibland förvänta sig att det ska vara värsta energi och när man ska vara så jävla glad. Men de kan ju stötta på när man är. Men det måste ju du märka av jävligt mycket mer än vad vi är. För dina videos är ju bara hela tiden. Så De är väldigt hetsiga. Liksom. Ni är ändå lite lågmälda. Ja, det är vi ändå. Ja exakt. Men att när folk kommer upp till dig att det inte är... Ja, men... Du springer inte i taket. Nej, eller ibland är man ju så. Men jag går ju väldigt upp och ner som alla. Alltså... Ja. Men ja. Ja. Nej, det är ju så. Man kan ju säga det att vissa YouTubers är man känner inte igen dem alltså. Många är fan dag och natt alltså. Vem är du? Hur orkar du leva med dig själv? Vart är han som Så är det ju inte. Ja, exakt. Nej, jag vet. Det fattar jag inte hur de. Och de håller inte längre. Nej, så är det. Så är det alltid. Nice. Ja. Nej, men det här blir bra. Ja, det blir skitbra. Klockan är 20:06 och jag ska hem. Alltså, jag skulle gärna vilja uppmana folk att kanske kommentera om man har en egen. Jag tyckte vaktgrejen var jävligt kul. Ja. Så att om man själv har någon upplevelse med en pissig krogvakt. Om du har en riktigt osoft krogvakt. Riktigt jävla osoft krogvakt, så kommentera det.
kanske vi kan toucha det lite snabbt till nästa eller något. Jag vet inte, men, ja. Men kommentera om ni har nu. För jag tror att alla människor som på ett eller annat sätt har vistats ute på klubbar eller ute i utelivet på något sätt har en dålig upplevelse med en krogvakt. Hör du vad jag sa? Nej. Men jag antar att det du sa kul att folk, om folk kommenterade det värsta de har varit med om med en krogvakt. För jag tror folk kan kunna helt galna. Jag tror alla har varit med om det. Jag tror också. För att, om man har varit hyfsat mycket ute. Ja. Det räcker ju med egentligen med att man går ut två gånger så har du i alla fall en av de två gångerna kommer att få en drivvakt. Ja, så är det. Alltså det är lite så. Skriv, det är kul. Ja. Är den värsta... Så kanske, om vi har någon bra kanske vi touchar det i nästa podd också. Ja. Ja. Så får vi se om det var de som var helt sjuk. Dra åt helvete alla... Nej, inte alla vakt. Nej, men alltså... har vi en krogvakt så kan jag också kommentera. Från ja, ditt perspektiv. Kom hit och berätta om dina värsta upplevelser. Ja. För jag kan tänka mig att det är befogat. Ja, exakt. Ibland. Nej, det har varit jävligt kul. Det har varit jävligt kul. Fadde, vad heter han? Vet du, kommer du ihåg han? Han är Sverige. Fadde Farah, eller Fadde, nej, det är han i tornet på Fångarna på fortet. Ja. Heter inte han så? Men du tycker jag menar. Jag har inte varit med i Fångarna på fortet. Inte? Nej. Ni lär väl ha fått frågan? Nej, vi har faktiskt fått det. Jag skulle ju vara med i år, men de ville bara ha jättekändisar. Ja. Och så ser man vilka som kommer dit, man bara, okej. Okay. Ja, han som har varit med 18 gånger redan. Ja, exakt. Nej, det är för jävligt. Ja, men det var allt för idag, va? Jag tror det. Vi uppskattar er. Ja. Ja, skitkul. Tack som fan för att ni har lyssnat. Vi hörs nästa gång. Yes. She want me to lock it down, but I told her to pass the key. You gotta slow it down, girl, you moving too fast for me. Nobody did it like this, so they wonder, they asking me. If I can slow it down, cause it's coming too fast for me. Baby, don't try, just stop it.